Goddag. Välkommen. Är det ni som är lagledare? Ja, det är faktiskt jag. Ja, är ni beredda att höra min gåta? Mm. Vad tänker jag på? Går över vatten, men rör sig inte. Går över vatten, men rör sig inte. Alla, Silvoké. Vågor rör sig. Solen. Månen. Går över vatten. Går över vatten, men rör sig inte. En ö. Säg till när du har valt ditt svar. Man ska välja svar också. Ja. Okej, går över vatten och rör sig inte. Sefini. Ja. En bro. En bro. Ni har dem så... Ni kan ha dem som kan simma. Som får hämta nyckeln. Ja. Okej.